what I want. Pero guapo que va, guapo. Échate pa' allá, guapo. No me digas más, guapo. Tú no estás en nada, guapo. Aunque tú eres grande y fuerte y gruñes como un león, no te la tires de guapo. Quizás yo tenga un cañón, pero guapo que va, guapo. Échate pa' allá, guapo. No me molestes más, guapo. Que yo sé lo que, guapo. El que no oye consejo a viejo no llegará. Así me decía mi abuelo y es la pura realidad. Pero guapo que va, guapo. Tú no estás en nada, guapo. No me molestes a mí, guapo. Que yo no quiero nada, guapo. Tú tienes cuchillo, guapo. Yo tengo un cañón, guapo. Con tu cuerpo grande, guapo, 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 guapo. ¡Trabajo! ¡Trabajo! ¡Ah! ¡Hide it! Yeah. ¡Hide it! ¡Hide it! ¡Se jävla gött! Fy fan! Men det är ju på plus. Det var det tyngsta jag varit med om i alla fall. Var det? Vad var det då? Va? Vad var det då? Horse... Jack. Gott. Hästöga. Hästöga. Vi kör vidare. Ponyfiske. Ponyfisken. Vi kör. Jajamän. Kubera. Kubera. Simmar mot båten. Det är väl inget negativt? Nej. Jag ska bara gå. Då har den snäppar. Va? Ja, ah, okej. Wow! Det är bra. Håll den stan. Jag ser färg där nere. Vilken kolor? Det är samma. Kubera. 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 Ja. Det här är fan större. Och hur var det där då? Åh, fy fan, det var det jobbigaste jag gjort. Fy fan, vad gott. Titt, vet du, vilken liten abborre.
How much? 40 lira, Mille. 40, 20, 5 till. Jag står med PB med 5 kilo direkt. Ja, det är inte bara fisk man får när man är ute på havet. Man kan få regaler också. Modell jättestor. Och en blå skiffjäk popper. Vill du säga den där? Okej. Pressa fisken, pressa fisken! Oj! Alala! Åh fy fan vad gött! Rooster on the popper, jag hade en grej som jag ville ha på mig. En rooster på popper. Ja, en ordentlig bäst också. Hoppa! Woohoo! Fortsätt gräsa efter Diego. Drippfish. Vad fan har du hittat här nu då, Grek? En slämraket! En slämraket! Titta de här jävla tänderna! Jävla exotisk gädda! Release! Adios! Dubbelhugg! Needlefish och rooster! För resten sett! Det är så här man jobbar! 16 mallet snapper, en Cubera och en Jack Revelle.